Ja, info till alla er som är så här emot det förra klippet som jag gjorde. Att ni vet själva att ni har mentalt handikapp, att ni har gått i särskolan. Och jag är smart, jag är begåvad. Jag har gått i en vanlig skola. Ni är svartsjuka på mig. Så bara erkänn fakta. Och ni som är med mig, god beröm till er. Ni är kloka, ni är smarta, ni finns, ni har en hjärna, ni har gått i vanlig skola. Ni är mer begåvade än dessa folk helt och hållet. Så fortsätt vara med mig, ni som är med mig. För ni är mera begåvade än de som är emot mig. De är bara svartsjuka, sinnessjuka. Alltså jag lovar, hela stan kommer att skratta på dem snart. De anar inte. Och det här var det löjligaste. Jag menar, jag ser inte ens ut att vara 40. Jag är så ung. Och en idiot skrev att jag var 40. Ja, det var ju jättekul. Ja, men många kan hitta på grejer som ja, jag är 18 år. Jag går på krogen. Ja. Hur gammal är du egentligen? De skaffar lite mera skägg kanske, eller ja, men så har inte jag gjort. Ja, jag tänkte också meddela att det finns hackers i närheten, så akta er för hackers. De är jävla farliga. De finns... De kan liksom... Till exempel om du går in på... Vi tar till exempel en bank. Du är inne på din bankdosa och bankkod och grejer. Då måste du vara säker på att du loggar ut ordentligt. Annars kan hackers de kan logga sig in på din bankkort och göra vad de vill. Och det är inte bra för deras egen hälsa. Ja, en sak till. När man leker med mjukisdjur och bollar. Det är ingen lek, det är en pjäs. Och ni som inte hänger med på pjäsen, ni borde liksom gå och söka till akuten, för ni måste veta vad jag håller på med innan ni skriver och kritiserar grejer som inte stämmer. Så tänk på det. Och ni som nu har stödjat och delat, klokt val. Sprid rykten. Ni får gärna sprida den här rykten också om ni vill. För det går lite för långt nu, och det är bra om ni som är med mig hjälper dessa folk. De är inte bara emot mig, de är emot många. De kan till och med vara emot dig för att du hjälper mig, men skit i det. Fortsätt vara på min sida, för de kommer att ge upp när fler och fler kommer här på min sida. Om de försöker få sig till att bli mer och mer på deras sida, det kommer aldrig hända. De vill gärna irritera folk, de vill psyka folk. De behöver ju hjälp totalt. De skickar massa länkar som de själva behöver hjälp och psyk på också. Och sådär. Och det skulle inte förvåna mig om de skulle kunna hitta på mera grejer på kommentarsfältet. Och då kommer jag att göra narr utav dem på det också. För de vet att de skämmer ut sig själva. Och så småningom kommer hela stan att skratta åt dem. Till och med där de bor. Och det är inte bra för deras eget hälsa. Det är inte bra för någon. Men de får skylla sig själva. De ska inte hålla på och mucka gräl med folk. Och speciellt inte folk som kan videoklippa. De kan inte videoklippa. De kan inte ens ta en bild på sig själv. Jag tar bild, jag tar video. Jag vågar liksom ge info på mig. De vågar inte ge ett skit, för de finns inte ens på riktigt. Kan jag tänka mig. Så hittar de på grejer att man har gått i särskolan när man har gått i en normal klass. Och de kanske har gått i särskolan så här. Och, ja, då försöker de hitta på någonting med dig också. Du har gått i särskolan, men skit i det. Liksom, ta inte åt er. Ta inte åt er vad andra gör. Tänk så här. Ni är mycket smartare än dem. Ni vet vad världen går för. Och är det någon som säger liksom att du kanske är 16 år när du är 18 år, skratta bara på dem och säg du vet ingenting om min ålder. Eller om de tror att du är 40 år när du är kanske mycket yngre än så. Till exempel du är 20 eller någonting. Runt 20 kan man säga. Och då kan man skratta ännu mer åt dem.
att de säger så mycket fel som inte stämmer. Och sen när ni gör skådespeleri med mjukisdjur och leksaker och bollar och så, det är inget fel. Det är jättecoolt. Folk älskar det. Folk älskar skådespeleri. Folk älskar teater. De har inte varit på teater förut, tror jag, de som skriver massa dumma grejer, för de är så svartsjuka för. De kan inte göra pjäser, de vågar inte. De bara backar ut. De skulle bara göra så här liksom. De skulle bli rädda. Så det är ju det som händer med deras hjärnor, att de mår inte totalt bra. Så ni kan dela med klippet, ni kan hjälpa dem och se till att de får det hjälp de behöver för deras egen säkerhets skull och deras egen bästa. Så nu vet ni att här finns jag och de finns ingenstans. Så är det.